Den svenska skogen är jämte jordbruket vår största tillgång. Den är vår räddning i denna betryckta tid. Den ger oss mat, kläder, hus och hem. Och den förnerar vår försvarsmakt med sprängämnen. Våra många gruvsamhällen representerar också en aktningsvärd tillgång. Den svenska malmens höga kvalitet på produkter av den högvärdiga svenska malmen. Tredje stora naturtillgång är vattnet i våra floder. Den svenska vattenkraften utnyttjar till ungefär en fjärdedel. Därigenom spar vi bland annat 5 miljoner ton kol om året. Järnvägarnas elektrifiering hör till de viktigaste framstegen i våra dagars Sverige och den elektriska kraften är den stora hjälpredan i våra industrier. Att en mycket stor del av vår industri numera är omlagd till en enda stor vapensmedja. Den smedjan kräver inte bara manlig arbetskraft, utan i den är också i stor utsträckning kvinnor sysselsatta. En av våra ammunitionsfabriker ger oss ett gott exempel på det. Yrkesskicklig arbetskraft och kapacitet är tre viktiga faktorer i ett modernt samhälle. Och i vår vapensmedja tre absoluta villkor. Våra stora naturtillgångar. Annorlunda ställer det sig med den yrkesskickliga arbets som skapar maskinerna och håller dem igång. Det finns inte bara att ta. Fast det i vårt land är till finnandes i kanske högre grad än de flesta andra, är det en jämförelsevis där det största ansvaret. Det gör i allmänhet inte det. Men utan den skulle varken stridsflygaren, sjömannen, stridsvagnsföraren eller någon annan av de moderna krigets hjältar kunna funktionera. Konstruktören och verktygsarbetaren är hjältebragdens första förutsättning. Det är det som skapar den moderna armén. Med framställningen av vår moderna maskinarmé går de skärpta beredskapsövningarna med soldaterna. För många av oss har soldattjänsten blivit så långvarig och så ofta återkommande att de civila perioderna bara blir till små permissionsintermezzo. Det måste vara så. Det är det som är vår självständighets- och frihetsgaranti. Även de av oss som inte bär soldatens uniform måste känna soldatens plikt. Den plikt som kräver osidosättandet av det egna för det hela sväl. Sammanhållning och uppoffring måste i våra dagar vara allas inriktning. Den medborgarandan tar sig många glädjande uttryck. Man kan till exempel bara peka på våra tre försvarslån. De två första kan gott betecknas som en slags rekordslagning i medborgerlig hörsamhet. Och det nu pågående tredje spurtar mot målet i samma frediga och generösa rekordanda. Och försvarslånen har inte bara varit en bra propaganda för den svenska sammanhållningen, utan de har också slagit ett stort slag för en dygd som förut ansetts vara rätt ovanlig i Sverige. Sparsamheten nämligen. Men tack vare försvarslånen har den dygden bitit sig fast i det svenska medvetandet. Den ingår så att säga numera i den allmänna svenska soldatandan, vilket i och för sig själv inte är så dumt. Sparsamhet är nämligen det bästa medlet mot inflation. Försvarslånets soldater värnar alltså den svenska kronan i dubbel bemärkelse.